Hej, jag heter Lena Samuelsson. Jag vill byta en tid. Vilket personnummer har du? 63 01 07 67 68. Du har en tid den 20 mars klockan 10. Ja, finns det någon tid på eftermiddagen den 20 mars? Nej, tyvärr. Men det finns en tid den 21 mars klockan 15.30. Det blir bra. Då är du välkommen den 21 mars klockan 15.30, 15:30. En gång till. Hej, jag heter Lena Samuelsson. Jag vill byta en tid. Vilket personnummer har du? 63 01 07 67 68. Du har en tid den 20 mars klockan 10. Ja, finns det någon tid på eftermiddagen den 20 mars? Nej, tyvärr. Men det finns en tid den 21 mars klockan 15.30. Det blir bra. Då är du välkommen den 21 mars klockan 15.30, 15:30.